Välkommen till Linnéas YouTube-kanal. Jag och Linnéan. Det här är en info. Augusti. Och jag filmar via mobilen. Ja. Nu är det bara... Nu är det sista augusti. Och det är en månad kvar jag fyller år. Men jag tänkte säga att det kommer bli mer videos i september. Kommer bli jättebra, tror jag. Den här sommaren har varit kanon för mig. Jag började i måndags började jag på jobbet den 25 augusti igen. Det var kul att träffa alla igen och så. Alla har kommit tillbaka nästan. Några är på semester fortfarande. Men det var lika roligt och så. Plocka varor, frontade, allting. Men ja. Men den här videon filmar jag via landet. Så här ser det ut. Lite av det. Ja, det ser ut så där lite. Det heter, den heter Lillstugan. Här. Här jag sover ibland med en kompis eller med min kille. Eller så. Men heter det... Har ni någonting jag ska filma under september så skicka kommentar där nere. Jag godtar det. Men det är bara ett problem. Jag kan inte göra sminkvideosar. Det går ju inte för jag tål inte smink. Eller jag kan tål men alltså. Jag är inte som en tjej. Alltså jag är en tjej. Men jag sminkar inte. Som heter, några andra heter videos, videoklipp kan jag göra. Som godisvideo kommer nu i september. Eller någonting annat. Skicka era kommentarer där nere. Jag är jättegärna att ni uppskattar att jag ska göra smink. Det går ju inte för mig. Men det var bara den här informationen. Vad jag kan göra för videor. Där kan ni skicka bara beskrivningen där nere. Eller skicka kommentarerna där nere med det. Och ja. Jag vill bara skicka den här informationen. Det kommer mer videor i september. Och det är bara en månad kvar. Jag fyller år 21 år. Om ni vill att jag ska göra en video om det så kan ni bara skicka en kommentar eller vad som helst. Vad som helst. Eller en frågestund. Vad ska jag ha för något? Eller gör en boyfriends tag igen. Eller någon. Alltså skicka era kommentar. Jag är jättegärna att ni skickar kommentar. Och tack för alla 53 prenumeranter. Jag är glad för att ni har fått så mycket stöd av er. Och så. Men, jag kommer att berätta en sak för er snart som möjligt. En viktig sak. Men det väntar jag med. Men ta hand om er så ses vi snart igen. Hej!